Vet ni vad? Jag har faktiskt tänkt på en sak. Det är nämligen så att det är faktiskt oftast av manligt kön som kommenterar om hur hemskt det är med stora läppar på brudar. Typ, åh, du ska inte för stora läppar och det är så hemskt och ni vet. Det får mig att tänka på vad en god vän sa till mig en gång. Han var nämligen utrustad med en ganska liten snöpp. Och det gjorde faktiskt att han raggade alltid på bruden med små läppar. För då upplevde han faktiskt att sin snöpp såg lite större ut när han blev avsögen. Men varje gång han tog hem en brud med stora läppar så liksom försvann den ju lite grann. Och det var inte så kul att kolla ner där och så ser man liksom ingenting. Man har ingenting. För den är liksom uppslukad av stora läppar. Så jag tycker faktiskt att ni ska tänka på detta. Varje gång ni kommenterar en brud med stora läppar om att det är så hemskt och fult och det är för stort, då avslöjar ni faktiskt hur stort ditt paket är.